Kommer då. Dagmar. Och sitt. Sitt. Dagmar. Sitt. Så ja. Bra. Duktiga. Ja. En gång till då. Vi kör en gång till. Och sitt. Duktigt. Sitt. Dagmar. Sitt. Sitt. Nej, du har fått in nu. Sitt. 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 Så ja. Duktiga. Nu var det klara. Nu får ni gå in och få riktig mat. Ja.